Jag har bestämt mig för att en gång för alla sluta upp med allt vad spel och badhållning heter. Det kommer du aldrig att klara av. Ska vi slå vad? Vad i helvete är det? Hur kan du skriva en livförsäkring på en karl som har fyllt 104 år? Men snälla chef, statistiken säger att det är väldigt sällsynt med dödsfall i den åldern. Jo, nog har Sven varit snål jämt, men nu börjar det gå till överdrift. Sist han var för auktion så ropade han in en gravsten och nu vill han att vi ska byta namn. Har ni hört att arbetet på torpet är död? Nej, vad dog han om? Ja du, det är ingen jävel som vet det inte. Inte ens doktorn du. Ja, det är en konstig prick den där Albert. När han levde så var det ingen som visste vad han levde av och nu när han är död så är det ingen som vet vad han dog av. I vissa delar av Afrika lär man känna sin hustru först efter bröllopet. Alltså, där också. Du borde skaffa ett bra medel mot håravfall. Ja, jag tappar väl inget hår. Nej, inte du älskling, men din sekreterare. Varsågod. Varför har ni bandage? Nej, man mygga som bet mig. Men för det behöver ni väl inget bandage? Direktören slog ihjäl mig med spade. Vad har du gjort med handen? Jag var en brusad typ igår på krogen som trampade. Vad sent det kommer. Nu har vi gjort slut på vartenda öre. Ja, kan du tänka dig att jag fick med mig så precis? Det är likadant för mig. Vad gjorde ni med spriten i stan vid inbrottet? Ja fan, den sålde vi. Jaha, vad gjorde ni av pengarna? De söp jag upp. Hallå? Mm? Jo, min man är lite berusad. Ni kan inte fixa något som får honom att nyktra till. Ett ögonblick ska jag hämta notan. Fryser Österman? Ja, tack. Oj, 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 oj. Vad är det? Min tjej köpte just en ny baddräkt, va? Ja. Var så liten så expediten slog in den i kvittot. Har du hört att brännvinnet ska gå upp 30%? Ja, det var på tiden. Jag har alltid tyckt att det var så svagt. Tänk, jag har aldrig träffat någon fallskärmshoppare, än mindre någon fallskärmshoppa. Det är väl ganska ovanligt kanske. Men hur är det nu, du som vet Tommy? Är de galna eller dumdristiga eller bara vanligt folk som har lust att sväva i det blåsa? Kombination av alltihopa. Kombination? Ja, och så en viss känsla givetvis. Ja. Nu vet man ju inte om man träffar en fallskärmshoppa på gatan, för att de har ju sällan skärmen med sig. Säg inte det du. Vi kommer i alla fall snart att få se hur det är att kasta sig ut för en konkinonki meter hög klippkant.